Wow! Jag fick fan svindel av det där. Jädrans bananer! God afton gott folk och gott och varmt välkomna! Ni vet redan vad jag ska säga nu. Jag heter Tomu, jära jära. Dags för en ny sprudlande jära jära. Vi ska spela någonting nu som heter Suicide Guy. Varför säger jag det med leende på läpparna? Jag vet inte. Det är självmordskillen. Ja, jag vet inte. Det är ganska mörkt, men jag vet inte riktigt vad det betyder. Det här, vi ser en kille här. Han dricker öl, käkar några donuts. Det är någon råtta, råttfälla. Jag vet inte riktigt. Jag har ingen aning vad det här är för spel. Jag såg bara hur grafiken såg ut. Jag älskade grafiken. Det ser lite grann ut som Slime Rancher faktiskt. Det är rent grafikmässigt. Så, jag trycker på start. Så får vi se vad som händer. Det är fan jag på kvällarna. Skittrött. Okej, han somnade. Kan inte sova nu kompis. Drömmer jag. Vad är det som händer? Kan jag gå där? Yes, jag kan se min egen mage. Min lilla ölkagge. Och det har spilt lite sylt och majonnäs. Nej, men då står jag på något tak. Nej. Jag står på ett tak och det här heter Suicide Guy. Det är både... Kan jag plocka upp den här? Va? Om jag högerklickar, gör någonting. Kan jag plocka upp den? Ja, det kan jag göra! Kan jag ta av den? Ja, det kan jag. Okej. Kan jag slänga ner den här? Wow! Jag fick fan svindel av det där. Jädrans bananer! Jag hatar Ray-Ban-spelaren. Du spelar så jävla ful musik. Dålig musik heter det nog. Hej då! Vi ses i Nangijala! Att jag vill se den ju. Min mage är i vägen så jag ser inte ner. Okej, skitsamma. Vad ska vi göra här egentligen? Jag fattar inte. Här är en bild. Okej. Vem är det? Kan jag gå ner? Okej, det är låst här. Det är låst. Okej, jag kan blinka med Q också. Vi spelade ett spel tidigare tillsammans. Det var ett skräckspel tror jag. De var tvungna att blinka. Wow. Yes. Wow. Okej, vi har mer saker att kolla på här. Vi har en TV. Vi slår på TVn. Hallå, jag vill kolla på TV. Det är väldigt blåsigt här uppe måste jag säga. Åh, kan jag putta ner soffan? Det vill jag göra. Jag puttar ner soffan här. Kom igen nu lilla soffan. Nu ska du ner här förstår du. Du ska ner. Wow! Där höll jag på att ramla ner. Vänta. Kan vi gå här? Yes, det kan vi göra. Okej, vi kunde bara gå runt. All right. Men vad ska vi göra? Jag fattar inte. Aha. Okej. Vi kanske ska hoppa ner. Vi ska följa efter bandspelaren ner till Nangijala. Okej. Hej då fräcka värld. Nu drar jag. Geronimo! Okej, jag vet inte riktigt om det här vi skulle... Gör aldrig det där hemma. Okej, jag drömde det där alltså. Eller? Okej, vi tar en öl. Hallå, jag vill äta donut istället. Du har ingen bordskick alls. Okej. Blir du trött nu igen då? Ja, såklart. Han somnade igen. Kan spelet gå ut på att jag ska ta liv av mig på något vis? Det är ju jätte hemskt. Men det är ett spel. Okej. Okej, jag höll ju på att tappa ölen. Och nu är jag inne i min egna dröm. Det här är jätteunderligt. My beer is falling to the floor. I have to wake up as soon as possible. Okej, jag vet att jag drömmer. Fan vad sjukt, jag vet att jag drömmer. Men, ja, nu förstår jag varför vi ska ta liv av oss. Eller, det låter ju hemskt, men ni vet, när man drömmer, ofta så vaknar man från en mardröm när man typ dör. Och liksom, det är det så för mig, jag har hört många andra berätta det, att liksom man faller ner från ett högt stup och då så här, wow, vaknar man till. Så det är det jag vill. Jag vet att min öl håller på att ramla bort, att min öl håller på att faller till den hårda, materialistiska golvet och går sönder. Och det måste vi försöka förhindra på något vis genom att vi ska dö i drömmen. Vi ska dö... en hamburgare. Kan jag käka hamburgare? Jag ska fan inte vakna. Jag ska käka hamburgare i drömmen. Okej. Okay. Så det går... Okej, okay. Ska vi hit kanske? Nej, det ska vi inte.
Vad fan ska vi göra då? Jag vill ju bara vakna. Jag vill inte sova längre. Vänta. Vad är det här för klocka? Okej, den verkar inte ticka ner i alla fall. Man kan inte gå ut. Oh, här har vi någonting. To enter the level. Ah! Okej, vi var inte ens i... Eller nu går vi in i okej! Vi ska försöka vakna. Jag gillar inte den här bandspelaren, så den får stå där istället. Jajamän! Och det ser ut som Harry Potter. Ni vet när de åker till Hogwarts i Harry Potter, första filmen. Då ser det ut som det tåget nästan lite grann. Vi ska se. To activate objects nearby, press left click. Okej? Boom! Vad var det som hände då? Vad var det som hände då? Aha! Ah! Nej, fan vad nice! Okej, stegen ramlar ner. Jag vet inte, wow! Okej! Vem som än kör det här tåget nu, om det är du som kör det här tåget, tvärnita inte. Jag kommer garanterat ramla ner. Ska vi fram eller bak? Eller vänta, om vi ska ta liv av oss, det vill bara hoppa. Ha! Nej! Nej, jag dog inte! Fan, kom tillbaks tåget! Kom tillbaks! Wow, det kommer en till. Okej, det vill bara stå här då. I guess. Wow! Det är lite osmakligt det här, men det är också det, som man säger, det är ett spel. Det finns mycket osmakliga saker i ett spel. Vi ska se. Klarar vi av den här banan nu? Eller vad då? Vad är det med den här bandspelaren? Jag hajar inte riktigt. Jag fattar inte riktigt vad vi ska göra med den. Eller vänta. Här är väl en ny. Är det där en ny level? Så måste det vara. Och ölen är fortfarande på gång att falla ner. Ah, nu har tiden där. Klockan har gått fram lite grann. All right. Vi testar. Vi går väl in på den här banan också. Fan vad intressant. Okej. Jag tror jag vet på vilket sätt jag ska försöka dö. Du kan bara vara tyst. Så, tack. To grab items, press E. Okej, jag kan ta upp den här. Då kan jag flytta den. Okej, jag hänger med. Så jag antar att jag ska ställa den här då. Boom. To jump. Ja, men det vet vi redan. Space. Så. Och så klättrar vi upp. Perfekt. Jag jobbar på någon så här sorts sågverk eller någonting. Jag vill inte jobba kvar här. Nej, nej. Jag ska ta liv av mig. Usch. Ska vi se. To activate. Picked up. Okej. Ah, okej. Nu ska vi försöka skruva upp här också. Boop. Nice. Säger jag. Så ja. Kan jag släppa den nu? Perfekt. To crawl, press control. Nice. Vad hamnar vi nu? Allt det här för att jag ska vakna. För att min öl inte ska falla till marken. To throw items, press and hold E. Okej. Okej, det var ju ganska enkelt. Nej, kom tillbaks nu. Så ja. Är det här en bild på mig? Kan jag ta upp den? Okej. Ah, jag tänkte jag kunde komma in här. Låt mig komma in. Låt mig komma in. Jag vill känna sågklingan mot min strupe. Okej. Ska vi se. Vad ska vi slänga den här på? Lampan kanske? Aha. Nej, skulle vi inte. All right. To throw items. Just det. Okej. Så, vad händer om jag drar den här? Nej. Där är okej, jag hänger med. Jag hänger med. Vi ska bli manglade. Jag tror inte vi ska använda sågarna för att klara av den här, utan jag tror att vi ska använda den här. Upp. Då ska vi kasta den på den här spaken. Nu ska vi se. Nej, fan, jag missade. Det måste ju vara så. Vi skulle kunna testa kasta den här från bara så vi ser att det verkligen är så. Nej men. Jajamän, det är så. Då måste vi vara grymma på basket här eller någonting. Hej. Fan. Eller kan jag stå här kanske och kasta den? Klarar jag det? Jag tror jag klarar det. Yes! Vi klarade den också! Underbart! Wunderbar! Då ska vi till nästa. Ja, innan vi går till nästa level så måste jag käka lite. Oh, gud vad sugen jag varit nu på hamburgare. Men det verkar som den här klockan. Klockan går framåt hela tiden. För varje bana jag tar. Så jag vet inte, vi kanske ska röra oss ett varv runt så allting blir grönt. Jag vet inte riktigt. Vad är det här? UFO. UFO. UFO.
Nice! Jag har alltid velat ha varit på ett rymdskepp. Det är här den liksom... Om inte alla rymdskepp ska ha en elak kapten. Det är här han sitter. Och det är jag. Här sitter jag. Den elaka kaptenen har ölmage och majonnäs på sin tröja. Ja, det är bra. Vad händer med den här? Wow. Vänta, åker vi neråt nu? Vad händer? Vad händer om jag trycker på den igen? Då åker vi uppåt, okej? Okay. Den styr alltså upp och ner. Vad är det här? Sidled antar jag. Ja. Och radion, dig och gillar jag fortfarande. Bort med dig. Okej. Där hade vi någonting intressant. Vänta, kan vi inte bara stå still? Nej, vad händer om jag trycker här? Aha, det kanske inte är ikopplad. Okej, vi följer kameran. Vi följer kameran sakta men säkert. Tänk om det är så läskigt som händer nu. Det vill jag inte. Okej. Okej, det blir lite parkour här. Kom igen nu. Killen med ölkagen. Wow, okej. Nu blir det lite pussel alltså. Jag vet inte, ska vi försöka förstöra? Vad händer om jag trycker här? Ah, nu aktiverar vi någonting där borta. Men jag antar att vi inte är färdiga här inne. Det ser ut som att det är någon sorts pussel här med. Vad ska vi göra? Fan vad radion finns överallt. Ska vi med hjälp av den här komma upp hit kanske? Okej. Hänger du med? Ja, vi ska ju tillbaks. Vi ska ju tillbaks. Vänta, kan jag ställa den på där nu? Nej. Fasigen. Jag ville att du skulle vara på den där. Kan jag flytta den? Ja, det gick. Okej. Kan jag flytta båda nu? Perfekt. Och vi vill ju upp igen. Inte världens stadigaste, men det får duga. Det får absolut duga. Så där. Och nu borde vi... Ja! Vi kom upp. Så nu är den här aktiverad. Nu är kabeln aktiverad. Den är gul. Det tyder på aktiverad kabel. Och så ska vi... Nu borde vi kunna trycka på den här knappen. Så ska allting bara... Hoppas jag. Eller, vet ni vad jag hoppas mer? Det är... Vänta nu. Vänta om jag går hit. Okej, vi kan inte gå dit. Jag hoppas att vi åker in i den där... Det såg ut som en sol eller någonting. Testa bara trycka. Okej, vi åker framåt nu. Okej, vi vrider på oss. Jag vill se vart den där solen är. Eller den där planeten, den såg livsfarlig ut. Jag vill åka in i planeten. Där har vi den. Så vi gör så här. När den börjar passera. Där! Kör! Vi missar den lite, tror jag. Nu. Kör in i den! Jag vill in i planeten! Jag vill inte leva längre! In, säger jag! Nice! Vi dog! Fan vad glad jag blir. Jag älskar spel där man ska dö. För som sagt, det är verkligen min främsta egenskap som en människa i ett spel. Det är att det dör. Det här spelet var skitkul, hörni. Och lämna gärna ett tumme upp. Om vi får upp 1000 tummar så vet jag att ni verkligen vill att jag fortsätter med det här spelet. Så ses vi nästa gång. Tryck här uppe. Och så får ni se en annan video. Tjing tjong!